När jag föddes tillskrevs jag könstillhörigheten pojke. Själv har jag ofta definierat mig som feminin och oftast som flicka. Men eftersom jag hade snopp mellan benen förväntades jag vara stökig, låta mycket och ta mycket plats. Under större delen av min barndom mobbades jag för att vara fjolla, flicka, tönt eller feg. Men när jag var 16 kom jag ut som bög. Och året därpå kom jag ut igen som transtjej med önskan om att göra könskorrigering. Som 18-åring påbörjade jag min hormonbehandling. Och när jag var 21, eller jag skulle fylla 22, så gjorde jag min underlivsoperation. Som tjej förväntades jag inte ta lika stor plats längre. Vilket jag till en början tyckte var skönt eftersom jag var rätt blyg. Men ju äldre jag blev, desto mer begränsande började den sociala kvinnorollen att bli. Jag började fundera över vad kön egentligen är och vad det betyder att vi delar in mänskligheten i pojkar och flickor. Varför ska vi förväntas vara på ett speciellt sätt utefter vad som gömmer sig i brallorna? Det ledde i sin tur fram till smärtsamma frågeställningar. Hade jag verkligen behövt göra en könskorrigering för att kunna vara mig själv? Människor gör det de måste för att må bra och trivas med sig själva. Jag pratar utefter mina erfarenheter och kan inte anses representera alla transpersoner i världen. Låt oss istället rikta in oss på cis-personerna. Varför är ni varandras pojk- och flickvänner? Varför herr- och damavdelning? Varför pojk- och flickleksaker? En dresscode för kvinnor och en dresscode för män. Det är alltså viktigt att inte skuldbelägga specifikt transpersoner eller könskorrigeringar för en rådande struktur vi alla är med och reproducerar. Med det sagt, back to me. Jag kan inte säga att jag till 100% är kvinna. Och jag är definitivt inte heller till 100% man. Min identitet som bög är fortfarande viktig. Jag är en bögtjej. Med lesbiska erfarenheter. Jag är inte ett freak. Jag har inte mentala problem. Jag är inte fascinerande. Jag är en människa som successivt, bit för bit, börjat acceptera mig själv som den jag är. Med alla sidor och all komplexitet. Det här är lika mycket jag som det här! Och det här. Och glöm förbanne mig inte det här. Varför välja en färg när vi har hela paletten tillgänglig? Kan du svara mig? Varför?